8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go, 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 go! Det är mina damer och herrar, det var första startgruppen i Wales. Bra jobbat, kom igen. Kom igen nu! Se någon där! Jag har och vinter som fan på dig! Du kommer inte springa rejstrasse mer i år! Jag är vann på fan! Tro mig! Vi vill ha deltaget från första till sista serien! Never ever! Förtjäna ditt avsnitt! Skulle du inte komma hem i läggen? Ja, då sätter jag din karantän! 30 sekunder! Sen får du mitt genom röda! Jag har rätt för det här. Jag har rätt för det här. Jag har rätt för det här.